Okej, då kör vi! Woo! Ja, kom, kom och säg hej, gumman. Ja. Ja. Alicia här. Hej, hej. Hej, hej. Säg att de ska prenumerera och gilla. Gilla. Och prenumerera, det är nästan viktigare faktiskt. Ja. Och vi påminner er om att checka in våran podcast. Länk finns i beskrivningen. Och med det sagt mina vänner, så fortsätter vi Alien-veckan. Nej, men frågan är ju nu om folket vill hellre ha kvar de här två nya tjejerna. Mm. Och få tillbaka Pau. Än Alexandra. Mm. Eller de vill hellre ha Alexandra där och någon av de här. Det jag tänker mig är att det blir väl jävligt många fler tjejer som ska åka ifall det kommer. Det är det jag tänker. Och du säger ju, du äntligen har du en säsong där killarna har det relativt skönt just nu. Ja, just nu faktiskt. Ja. Och i förra veckan, ja, då var det också två. Jag håller med. Arvid, hallå. Varför gör du detta bakom Bellas rygg? Hallå. Kör bara så här. Du är självmedveten. Ja, men han är i största skit bullshittaren, så han kommer ju alltid kunna bullshitta sig igenom. Ikväll det. Så vill jag att Haidar ska få en fråga om vem han tycker om mest utom mig och Elsa. Anna, tänk om du blir en Haidar i Pandoras 2.0. Tänk om. Alltså jag blir typ taggad. Jag är typ taggad på det. Nej, vet ni vem det är? Självklart. Ja, vem då? Det är Bella. Jävlar. Jag vet att sen i morse vem det var som var utomjordingen. Jag såg det på henne. Du är rätt mjuka. Så jävla mina fel. Mina är rätt hårda. Ja. Anledningen till varför jag inte har sagt någonting till UFO-agenterna än, det är för att de kanske råkar ställa sig bakom mig. Och tyvärr att Hanna får lämna. Han är säkert. Att Luddy är så övertygad om att det är Bella tycker jag bara såhär, gubben då. Släpp sargen nu, kom in i matchen. Lutte, Pandoras ikväll, jag tror det kommer bli Pandybox, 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 Pandybox. Vad kul, sist gick du inte med på kallar för Pandybox. Nu gick du med för Pandybox, Pandybox. Jag visste bara för att jag påminner om det så skulle du sluta. Pandybox. Ikväll kommer UFO-agenten att samla så mycket bevis som möjligt och vara på tårna för att skicka... Alltså våra tittare kommer... De tror att du mobbar mig då. De kommer tro att jag är din slav. Vill du att det är så folk ska tro om vårt förhållande? Alltså helst. Men du... Ja, tyck... Ingen kommer tycka att vi har ett lyckligt förhållande då. Pandibok. Arvid, brännvid. Brännvid. Jag vill att några personer ska bli... Tyst! Pandybugs! Pandoras sugljus! Pandoras! Jag vill inte ha Pandoras... Måste du prata hela tiden? Jag vill att Arvid och Bella ska brinna ikväll. Det har varit helt underbart att se. Pandybugs! Ja, det var kul. Och ifall ni lyssnar på vår podd kan man höra hur vi drar samma skämt exakt samtidigt. Det är lite roligt. Arvid! Varför försöker du fixa en annan tjejpartner bakom Bellas rygg? Alexandra kom fram till mig när vi stod där och gymmade egentligen uppe. Typ. Men så var det inte. Du kom ju fram till mig. Du kom ju in till sviten när jag satt där. Du kom till mig också. Oj, vad? Så var Bella, det var du som tog upp snacket uppe på gymmet. Så var det inte alls där, nej, du kom in till mig i sviten. Alltså, då var det du som... Jimmy kommer jag inte ihåg att vi har snackat om att spela ihop. Alltså, snacket första gången jag kom upp på sviten, då var det egentligen bara för att komma på dig nära. Typ, och liksom, jag fattade det, för jag tog det inte seriöst. Men, om du går och luskar så, då vill jag bara, då tänkte jag, då vet men, Bella säkert redan om det. Då är det väl lika bra att jag säger smart, det. Smart, ja, bra av henne. Två dagar sedan, och då var det du som kom fram till mig på gymmet. Vad sa jag då? Men det var du, då sa du att du inte litade på din partner, att du var osäker. Men det var väl när han precis hade kommit in i huset. Jag hade ingen aning om att han stod. Han var bra, ja. Det är Alexandra. Precis. Alltså Arvid, jag skjuter dig, ditt jävla as. Alltså han är ju sämst. Alltså snacka om kaxig Arvid. Han kan inte försvara sig det minsta. Jag har aldrig sett han snubbla så mycket på orden. Nej, faktiskt, men jag älskar Bella. Alltså jävla Arvid, jag skjuter dig. Hon är redan så här bekväm med flickvänns roll. Och så hon bara, det är jävla kommentarer. Alexandra var dock fett smart här. Ja, ja. 1-0 Alexandra vs Arvid. Jävlar, Alexandra, är du helt körd i huvudet? Jag vet att det är du som är utomjordingen. Alltså på första allvar, är du så korkad att du bara hugga på mig nu? Så snabbt går det, och så säger jag till Linnea så åker du imorgon. Alltså, din jävla idiot.
Arvid, ja, det är det också, stämmer det att du... Jag gick inte direkt till Ludde och strulade med honom. Men jag måste säga också att jag känner ingen... Alltså, på något sätt så känner jag inte att jag har en skyldighet att faktiskt vara med dig bara. Men som partner eller som... Nej, alltså vara med. Alltså, jag känner bara att Haidar är så jävla klantig hela jävla tiden. Och jag försöker att bevisa för honom att det är honom jag vill vara med. Men jag har en gräns också. Och jag tänker inte låta honom hålla på med två tjejer samtidigt. Klart man måste lära känna en människa innan man vet. Ja, självklart. Men man kan inte gå och kyssa massa olika tjejer. Och sen jag tycker alla kysser varandra. Jo, men man kan inte gå och säga så här, men jag tycker om dig. Jag känner just Ludvig, nu varför går du in i den fighten? Sitter du och säger hej där och gräver sin egen gång? Jag måste välja någonting. Jag menar, alltså, jag tycker väl att våra ser bra ut och jag behöver inte göra ett val. Jag vill inte känna mig pressad eller så. Du får fan ta och bestämma vilken tjej du vill tycka om. Alltså, jag tror att Heidi lite missat det faktum att så här, oftast, typ 99,9% livet, så vill tjejer i alla fall, vad jag vet från min erfarenhet, att ifall de säger jag tycker om dig, så vill de att du ska bara vara med henne. Ja. Hade det bara varit ett strup och fyllan och någon låg och sen glömmer bort det och så är det lugnt och ingen pratar om någonting tycker om, då är det en helt annan sak. Jo, men jag tror så här, samtidigt, jag tycker Haidar ändå inte var så klumpig här, för jag tyckte han sa så här, vad var han sa? Så jag han måste sa, inte välja. Nej, men vad var han sa i Pandoras? Inte i Pandoras sa, och sa han, jag har inte en skyldighet att vara med dig. Nej, det, för att hon sa att du säger uttryck till mig så, och sen så går du ströra med henne, och sen så kommer ja, men det är tillbaka. Ganska klumpigt uttryck, men samtidigt så tycker jag väl ändå att han är så här, han är då ärlig, han snubblar inte in sig som han gjorde för 2 år sedan. Nej, han är men, mycket men mer det är rak. Jo, han är rak, men jag tycker att han är klumpigt sagt, jag har ingen skyldighet att vara med. Nej, men säg då att du inte tycker om henne, men på samma sätt. Säg då att du vill vara med Hanna. Att inte Hanna synkas in här. Hon måste inte ha sagt något bra i synk här. För att man märker ju att Alexandra verkar ju vilja vara med Haidar. Men Haidar, men det är också så här, du tror hon pratar känslomässigt nu. För rent spelmässigt är det ju här jätte också dumt av Haidar. Nej, nu men är det så här är bara känslomässigt, Christian. Jag vet, men ändå rent spelmässigt blir det ju dumt. För ingen av dem här vet ju vars de har Haidar till 100% nu. Ja, men så det är det också. Men de vet ju, Hanna vet att hon har Ludvig och Alexander vet att hon har Marcus. Ja, just det, ingen av dem har Haidar. Mm. Vem är det Haidar står med? Emma fortfarande? Ja, något sånt. Ja, shit, jag fattar inte Haidar alltså. Mm. Ja, det var sista frågan. Ska vi gå upp på festa? Det ja, det var rätt lugn Pandora. Det var en skittråkig Pandora. Förlåt, det var den kortaste tråkigaste Pandora sedan någonsin. Ja, den var faktiskt riktigt tråkig. Den var riktigt värdelös. Här satt producenterna och bara skakade på huvudet. Nej, och bara, de bankade huvudet i väggen. Ja. Jag är jävligt taggad på fest ikväll. En rymdfest som mig ska vara jävligt space. Ludvig. Absolut feta fester på rymden. Och du kan säga en sak men jag en annan grej. Så det är vad du gör som jag lyssnar på. Exakt. Så som idag har du hängt med mig och mys med mig och det säger mer till mig. Mm. Men, jag vill inte liksom så här, det hade varit jobbigt för mig om du myser med båda, fattar du? Nej men jag har inte väl mys med båda på det sättet. Nej men då är du bättre, antingen myser du inte med någon av oss eller så får du välja vem. Men för mig är det liksom lära känna först, sen så vem... Ja, du får jättegärna lära känna båda. Men då kanske jag känner likadant, att ja, men då kanske jag vill känna, lära känna Ludvig också. Ja, sant. Mm. Ja, men det får du gärna. Ja, men då kan inte du reagera. Alltså, jag är sån som kan hålla mig till en person, och sen så kan jag vara med den personen i flera dagar och känna att ja, men det känns bra, så länge det känns bra. Jag tycker att jag råkat få 2 tjejer som är väldigt extremt känsliga, och jag känner att... jag måste liksom verkligen tänka på vad jag säger och gör. Och jag vill verkligen inte att någon av dessa tjejerna ska bli sårade. Hanna blir ju också ledsen. Tycker du att det går? Men jag tycker också att man ska skilja på spel och... Ja, men nu handlar det inte om spel. Ah, okej. Nej. Just nu så känner jag att folk både stressar och pressar mig till att jag måste välja någonting. Och jag känner att varför ska jag välja när... Alltså om det är någonting vi har lärt oss från Haidar i tre sånger så att han inte kan välja en tjej. Jag känner att jag behöver inte göra ett val. Nej, han tycker båda ser bra ut så att han vill inte göra ett val. Sen så får det bli som det. Vi måste ju på något sätt bestämma oss. Ska vi ge dessa tjejerna immunitet och det? För det är ju, vi vet båda om att det är Bella som... Haidar! Måste säga till de här tjejerna. Grejen är så här.
vi vet svaret. Mm. Om ni lovar att inte ställa er bakom oss två. De där två, kolla in järnkontoret nu. Alltså järn. Ja, han som sitter och smider planer och köper liksom helt. Jag har en plan. Det är att vi kommer nämna att det är Bella som är... Men alltså! Jag sa till Ludvig att jag kan gå fram till de nya tjejerna och snacka med dem och säga typ att... Ja, verkligen. Jag tror att utomgöringen är Bella, så att Pau kommer in, så att de får immunitet och de kommer liksom få upp ögonen för oss. Ja, jag gjorde ju det här. Hej då, Ludvig. Det här skulle kunna lösa våra planer och det skulle kunna vända hela spelet. Jag vet inte, varför alla så jävla... Jag orkar inte Ludvigs självgodhet, för den är så jävla dum. Men som Marcus säger, bisse-visse. Ja, bisse-visse. Ja. Ja. Jag vet ju att det är du som är utomjordning. Varför skulle jag vara utomjordning? Jag vet det, de facto. Jag känner Linnea sig tidigare. Jag skulle kunna gå till henne och informera henne. Nu kommer jag välja att inte göra det. Vem känner han som tidigare? Linnea. Så jävla trist. Alltså. Då vill jag ha garanti från dig. Att du inte fuckar upp mig framöver. Alltså shit, vad... Ingen annan har kläckt koden här inne. Det är bara jag som vet att det är du som är utomjordig. Jag har inte sagt att jag är utomjordig, men... Men det hade inte varit jobbigt för dig för att jag sa till Linnea att det är du då? Direkt, nej. Nej, du kan inte säga till Linnea att jag. Ja, men då, men, kör vi på det. Men lyssna, David. Snyggt, bra. Jag fick precis den reaktionen jag ville ha. Hon ska förstå att jag har möjlighet att fucka det här. Så att jag gör det en stor tjänst. Vad är det för ord han använder? Fucka. Det är det fulaste jag har hört. Att man kan fucka någon. Du vill att... Ja, jag håller helt med. Men det, jag förstår ändå så här, Alexandra, hon blir tagen på pottkanten här. Det är så svårt att hinna reagera. Ja, det är också fylla. Det är ja, så här, man hinner inte med. Man måste ju vara bra på att ljuga för att ha den där. Ja, hade jag varit Alexandra hade varit typ nykter den här kvällen. Ja. Och låtsas dricka och bara... För henne är det ju verkligen... Alltså... Go big or go home. Ja. Alltså. Sen när alla är tillbaka ska vi köra snurra flaskan. Men vi har ingen mer alkohol ju. Jag bara, nej, men du får ju leva på hoppet så här. Alltså bara. Jag känner typ så här, jag kan kyssa. Alltså, jag kyss. Men gör du då? Du tycker det? Ja, bara kör. Nej, det här är fel. Du kan ta en puss och känner av läppen smakar nej, lite. Nej, nej, det här är extremt cringe. Men kör nu, han är skitsugen. Alltså han bara typ vaggar fram. Nej, vänta, vad fan händer? Vad ser du på? Men om vi gör först då och sen du. Ja, kör. Nej, men vad fan? Vad händer? Sådär, ja. Han smakar bra. Det här är stelt! Ledsen Marcus, du hade din chans. Välkommen till The Friends Zoo. Men vad? Alltså va? Ja okej, okay. Men vad fick hon för så? Du har... Du saker i morgonen! Kattan dricker med fan jävla! Fitta! Jag läser inte att skriva! De skojar! Ja! Jag är så jävla tunt i jag. Jag måste säga en sak. Marcus vill jag få ut så snabbt som möjligt. Han tar verkligen all plats. Jag har sagt att jag tycker att Marcus ser bra ut och att vi klickar. Jag har inte sagt att jag är sugen på honom. Okej, vet du vad? Vi lämnar det. Vi lämnar det. Om du nej, men nej. Måste... Nej, för det har varit på fullaste så allvar. Mycket. Vi låg och strulade på fucking solen. Men kan ni få det här? Alltså, snälla, vet alla vet här inne att ni låg i natt. Alltså, så alla vet det. Har vi legat här inne? Har vi haft sex här inne? Nej, det har vi inte. Det är Oskar till oss två, eller? Är det Oskar, eller? Jag vet. Du, hur kan du säga att det var det skämt, eller? Jag måste säga det här. Ni fick mig att bli arg. Och det är när ni får hamna. Men gud, vad tråkigt. Alltså, nej. Nu blir Bella ledsen. Okej, nu förlåt. Förlåt. Åh, jag blir jätteirriterande. Jag blir jätteirriterande. För det här är bara trams. Ja. Och så ska någon bli ledsen och det är så här, men... Vad menar du att, menar att du blir irriterad på Bella, eller? Jag blir irriterad på dem alla. Varför du tycker bara att det är ploj, liksom? Ja, det är inte intressant fakta exakt, för oss tittare. Jag bara, jaha, ja, men kul. Det är faktiskt sant. Det här känns inte ett sägande. Förlåt, men det här känns som den tråkigaste veckan hittills. Därav, de bara... Men vi tar med när de lekar att de är arga på varandra. För det är det roligaste vi har. Jag har typ velat bråka med dig någon kväll. Vad säger?
Jag vill bråka med dig. Det känns som att vi kan bråka bra. Ja, en bra kväll. Ja, verkligen. Kan vi inte bråka om att du påpekar om att jag verkligen är kär i Markus och jag står upp för att jag inte är det? Jag tycker ju att det är lite brist på bråk här inne. Det är brist på drama och det är så här gruppkärlek och grupp. Men alltså, det här är bara fake. Det här är exakt så som jag tycker inte Paradise Hotel ska vara. Och det är så här, alltså inte... jag vill inte, förlåt. Jag, så här, speciellt, så här, det är ingen person mot Emma. Men jag vill inte se reality med människor som håller på så här. Det är därför jag inte tittar på ett diverse program som går på en annan kanal som bara är drama. Ja. Jag vill inte följa såna här människor. Det är så oäkta och inte det är så här, program, inte i världen. Det är så här, om det inte är något drama, kan inte göra något roligt då? Ja. Alltså, så här, det är så här, om det inte är drama, gör, men gör något kul. Gör typ Olinda. Vad gjorde hon då? Nej men du vet Jesper. Nej, vad heter han? Jesper. Hette han Jesper? Niklas 2013 när han klädde ut sig till Olinda. Eller vad hette hon? Jolanda. Alltså så här, det är kul. Ja, men det finns roliga saker. Det här är bara brist på kreativitet, ja. Lathet och bara nej men det här är förlåt. Men var inte Emma som sa att hon var trött för att alla var för omogna och bråkade om värdelösa saker? Men det är det jag menar. Som var ledsen. Ja. Nu är det så här, nej, hon vill ha bara massa bråk. Men alltså det är så här det blir, det här, så här blir ju när folk är för oengagerade i att faktiskt lära känna varandra, ja. Och att vara med varandra. De blir och öppna upp sig för ja, varandra. Ja, exakt, ja. Då blir det här, men vill låtsas bråka? Det, alltså seriöst, det för, gjorde för man ju vi typ kommer ändå inte bråka för att ingen bryr sig om någon ändå. Det gjorde man ju typ i högstadiet, låtsas bråka. Förlåt, men vem fan låtsas bråkar? Ja, exakt. Aldrig gjort det. Och det är så här, om de inte ska göra det till någon del i spel, och man sen ska röja och säga, haha. Vad är det som är så kul med det då? Förstår du? Det är en sak om de vill få, om de vill spela med det. Men om de ska röja det sen. Ja. Skit det här är nu var lite negativa, men vad fan. Nej, ja. Men det här är värdelöst. Det är första gången jag säger att jag blir trött på den här säsongen. Ja. Tjenare. Tjena. Jag tänkte jag ska sova med er ikväll. De sa det. Sa du det? Mm. Går det bra eller? Absolut. Ni har ingenting emot det va? Men är du tvungen att sova här? Alltså jag är typ aslack och behöver snacka. Eller blir ni sur om jag sover här? Jag är rätt förbannad på honom. Hon är sur på mig. Kan man låna en tändare eller? Ja. Alltså hon bryr sig inte. Hon frågar tre gånger. De svarar. Ja. Kan man få låna en tändare eller? Kan man låna en tändare eller? Alltså jag driver bara. Jag ska inte sova här. Nej, men jag är fortfarande där på honom. Så jag skulle lätta upp stämningen, men det hjälpte inte. Nej. Ha det bra. Hur lättar man upp stämningen när jag säger, får jag sova här? Ja, men det var inte så jävla kul. Alltså. Nej, det var ingen roligt. Och nu blir vi negativa, sorry, men det här är fan... Förlåt, men det är det här vi ska bråka. Så här är det. Negativitet sprider negativitet. Men jag blir det. Man hade kunnat haft en kul kväll. Ja. Och sen så tror jag att Arvid har haft ett finger med i spelet och påverkar Bella så att hon ska välja Pau. För att Pau får ju Arvid att se väldigt dålig ut när de bråkar. Och han vill ju inte ha uppmärksamhet på sig på det sättet. Han vill det tror jag han vill. Jo, han vill. Gillar han. Annars var det bra. Vilken musik! Men alltså, vilka jävla jockar! Det är inga jävla snabba jokar. Fast musiken inte gjorde att det var lite kul. Ja, där fick vi på lite bättre humör. Det var faktiskt... Jag hade känt det från dig som... Nej, det hade du inte, för du ville ligga med Lundin. Jag har lite på sig här. Du har ju tidigare sagt till Pau att jag hade spelat... Okej, riktig drama kommer imorgon. Okej, men alltså... Det var ju kul att vi fick avsluta med ett gott skratt i alla fall. Ja. Tack Arvid och Bella. Faktiskt. Men i alla fall, skitkul att ni ändå tittar på avsnittet. Förlåt om vi var lite negativa, men det måste vi få vara ibland. För att de var faktiskt negativa. Och då blir vi negativa. Ja. That's how it goes. Om ni inte har lyssnat på vår podd, glöm inte att göra det. Prenumerera och lämna jättegärna en kommentar. Bubs! Ja, gumman! Gumman kommer in och jag säger nu ska vi gå och lägga oss. Ja, vill Bubs säga någonting? Ja, jag vill säga att sprid kärlek och positivitet. Ja. Så ses vi snart igen. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon, hörni. Hej då. Vinka Alicia och säg hej då. Kan ni tänka er om typ 5-10 år så har vi en liten unge som bara häng då. I våra hey videos. Då. När vi sitter och reagerar på PH 2030. Nej, 2030. Gud, jag trodde jag sa 2020. Kan vi stänga av det? Hej då. Nej, men...